Jackie Färm säger nu att hon brytit helt med sin pappa, Lars-Inge. Jackie Färme skulle möta sin pappa i hovrätten efter att han överklagat domen på en månads fängelse för att han bland annat dödshotat sin dotter. Men Lars Kalander som han numera heter, drog tillbaka sin överklagan och accepterar nu straffet. I en Expressenintervju säger Jackie Färm att hon inte kan offra mer kärlek till honom och att hon inte får tycka synd om honom.